Det här är sista avsnittet och vi ska väl visa lite vad som har hänt under serien, lite bloopers. Det är så inte det. Nej, fan, kör på det! Jag behöver för sig. Du vet du. Hallå där ute i sofforna, det här är... Du vet du. Det här är sista avsnittet och vi har haft väldigt kul ihop. Det var väldigt otroligt kul. Ja, det kan man se också i några klipp som vi tänkte visa här. Vi ska väl visa lite vad som har hänt under serien, lite bloopers. Och sådär. Så att, ska vi rulla igång lite med... Med lite, när vi har haft kulklipp kanske. Lite skratt. Rulla bandet Max. Vet du vad Thor sa när jag stod och pissade där? Jävlar vad stor. Det hör jag inte. Sa du det? Nej. Jag ville bara få med dig på kameran. Hennes lägg. Det var runskrift på det. Fan grabbar, jag är fan ålskar er! Nej! Det var inget bra. Jo, det var bra. Nej, jag tyckte inte det. Kille, får du på dem där skorna eller? Helvete vad du tar till. Nu vill jag helst att ni slutar. Oh shit, det är för mörkt, det är för mörkt, det är för helt för mörkret. Shit! DJ skratt. Åh jävlar! Jävlar! Fan asså! Frisyr! Filma nära, det är frisyr! Shit, vilken kul! Vad där flängt gick ut, Johan! Vad där flängt gick ut! Visar röv. Men vänd dig, jag ser... Vi får se. Ställ helt med rumpan i bara en gång på sig. Alltså... Om jag drar upp den högre så där så kommer det inte in. Liksom. När man filmar så där och låter kameran rulla, då är det bara att klippa bort saker som inte blir så bra. Men när man filmar så här i synkar eller bikter, som vi brukar säga, då måste man ju göra om det. Mm. Och ja, det kan bli lite jobbigt ibland. Det blir mycket bloopers. Så väldigt mycket bloopers. Gå åt helvete. Vi kan kolla på några roliga. Ska du göra det? Ja, ett par stycken. Ni är säkra? Rulla bandet. Rolling. Ja. Yeah. Alltså, fy fan! Får jag göra min bikt? Vad var det vi skulle göra? Nu, jag kommer inte ens ihåg. Riv av mig här nu! Alltid när vi har spelat klart... Då hänger ju vi med honom och... Vänta. Ja. Jag trodde det där skulle vara med. En gång hade han till och med då... Fan. Ja, annars var det asbra. Nej, men jag visste... Bubbel. Bröderna Lavin. Vårt skivbolag heter Universal. Och... Universal. Ja, efter vi hade spelat hockey så ville Didi Hunk visa hur han håller sig i trim. Liksom hur... Fan. Oerhört viktigt som artist att ta sitt ansvar och vara en bra förebild också. Vilken jävla! Ja, vi ser det så. Ja, efter bästa vill det vara bra så här också. Ja, efter vi hade varit där på klubb... Fan. Ja, vi tog då beslut. Det är oerhört viktigt som artist att ta ansvar och vara liksom en bra förebild, så att säga. Ja. Ja, möter ni någonting vi tycker är fantastiskt roligt? Det är otroligt givande. Man lär sig något varje gång och det
det är så inte det. Nej, fan, kör på där. Jag blev för psyk. Ja, jag garvade av. Ja. Man måste liksom möta folk i verkligheten. Det är, då kommer man framåt bättre. Och man växer som människa på vis. Ja, det är otroligt givande. Det är så viktigt att möta folk. Ja, man växer som människa. Man behöver verkligen ses live. För i Skype, det blir liksom ingen mänsklig kontakt. Och det saknas. Fan, vad länge jag fick sitta sådär. Oh, jag började tänka på om jag skulle möka på riktigt för att det skulle bli kul. Men sen så kom jag på att jag var riktigt dålig i magen. Kanske hade det kommit. Basket är det bästa vi vet. Vi tycker det är bättre än vårt eget liv. Och idag skulle vi gå på landskamp på Hovet. Heja Sverige! Kom igen! Kom igen in med bollen! In med bollen! Fan! Vår favoritsak i hela livet. Sitter du och garvar? Nej. Det såg lite ut som det. Okej, bra. Jag hade ju lugnat mig helt. Så såg jag Max ut så här. Fan, de hade till och med sig... Fan! Nej. Det känns roligt. Ska jag börja? Åh, jävlar! Ja. Eftersom vi hade vårt kamerateam med oss där på Liseberg så fick vi en smart idé. Vi filmar hela Sara Larssons gig från start till mål. Lägger en piratkopia på vår YouTube-kanal så samlar det views. Precis. Men så kom det tyvärr några jävla vakter och tog tag i oss hårt. Jag tänker sätta den här på första. Nej, men alltså när vi inte är ute och turnerar... Som ni såg förra veckan så träffade vi ju Anita Schulman. Fan, jag fick hänga med. Okej. Som ni kunde se förra veckan så träffade vi ju tennisman. Som ni kunde se i förra veckans avsnitt så träffade vi Vad är det där för oss? Det här, det är typ så här sambuca mix typ. Vadå? Man smakar. Han såg så sugen ut. På riktigt. Är det nu sen? Ja. Vad är det för något? Det här. Det är någon så här sambo. Jag såg Max face. Ja. Man smakar. Ja, visst. Ta det. Jag menar! När vi ändå ska sätta allt. Just den liksom. Ja. Okej, så där har jag rullat lite. Om man säger så här, sista bossen på Universal Music tyckte att Per Sundin! Nej. Just. Ja, vi tycker inte det är så kul. Åh! Nej, jag ska... Nej, vi tar den. Ja. Ja, det är ju ett hejdundrandes halabaloo när vi sätter igång. Precis, men det var inte bara det var inte bara skratt faktiskt. Nej. Det fanns vissa störningsmoment när man sitter i en studio så här och ska spela in. Knack och tåg och skit. Jag tycker vi kan ta en liten titt på det faktiskt. Ja, i dagens avsnitt, då ska vi gå... Sågar typ. Ska vi köra? Det jävlar hemma. Jag smittar. Okej. Ja, men hallå där ute i sofforna. I dagens avsnitt ska vi gå på Rockbjörnen. Det är ett event som vi alltid ser fram emot mycket. Nu kom det något sms här, men jag fortsätter. Alltså fan vad de håller på. Vad gör de? Nu kör. Är det jävla råttbo där eller? Vad var det? De knackar ju, det är ju flit. Nej, jag vet inte. Men vi kör. Så håller de på med. Men nu kör vi. Melodi. Nu är det ju mer än innan. Vi kommer in närmare. Men håller på Nej, kör. Okej. Okay. Alltså... Jag tror inte vi är... Man ser nog inte dem. Bossarna för Melodifestivalen har ju... Hållt knacka på. Ja, vi har ju fått enorma mängder tittarbrev. Massvis med brev. Kopiösa mängder faktiskt. Och mails. Och en av de vanligaste frågorna som vi fick var hur många gånger har ni sagt pin under inspelningen? Och vi bad faktiskt vår kameraman Max räkna på det. Och Max, hur många blev det? 783. 783 gånger sa vi pin. Ska vi titta på några kanske? Så vi kan, det tycker jag. Vi kollar. Rulla bandet. Jävla pin. Fan vad pin.
Jävligt pin. Fan, pin. Fan. Det där är pin. Shit, vad pin. Det här är fan pin alltså. Fan, vad pin. Pin, osmarta framför kameror. Ja, det är riktigt pin och pin om man vill vara fin. En sak som är otroligt pin. Oh, jävlar vad pin. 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 Det är jävligt pin. Det är jävligt fan, vad pin. Pin. Fan vad pin. Det är jävligt pin och... Fan vad pin. Det känns ju lite pin och... Shit, vad pin. Pin om det blir tomt, tar. Då blir det pin med en kul. Det där hade kunnat bli riktigt pin. Jävligt pin. Nej, det blir lite pin. Det brukar bli riktigt stelt och pin faktiskt. Det är lite pin med de bilderna att fan vad pin då. Pin. Så jag tror att det kommer bli pin. Pin. Ja, men vi har puckat, det är lugnt faktiskt. Pin. Annars. Vi kör. Pin. Ja, det var många pin. Men det finns en sak som har sagts ännu mer i serien. Och det är faktiskt en grej som Thor brukar säga. Precis. Varje gång Thor sitter i en sån här synk och ska börja prata så säger han Nemenasy. Va? Nemenasy. Nej, det gör jag faktiskt inte. Det jo. Stämmer. Jo, Thor. Nu till exempel så är jag inte så. Ja, men du säger så. Han stakade sig för att inte säga det. Thor säger alltid. Ja, Thor säger så. Thor, kolla in i gluggen här så får du se. Det finns bevis här. Kolla, rulla bandet. Rulla bandet. Det här stämmer inte. Rulla bandet. Faktiskt inte. Tryck på play nu. Nej men alltså. Alltså, nej men alltså... Igen! Fan! Igen! Men en sak som vi också märkte faktiskt var att det ligger i familjen. Tors bröder var ju med och spelade dunkboll med oss ett avsnitt och... ni kan ju kolla här. Mm. Nej men alltså, dunkboll är ju riktigt kul och kommer hit och lira varje vecka och idag är ju riktigt laddad. Nej men alltså, vår spelstil är riktigt svår att möta och idag är vi bra shape. Så det är dags. Alltså, idag tar vi dem. Shit vad lika brorsor. Exakt samma face och munljud. Mm. Jag tycker inte vi är så lika. Apropå munljud. Mm. Thor har en litet tics han brukar köra innan bikterna. Som vi har hittat. Mm. Ja. Thor. Innan varje bikt. Thor, känner du igen det här? Sluta. Ska vi kollar på det. Finns inget tics. Jo, vi kollar. Lägg av. Okej, vi kör. Rulla en. Fan vad kul, det här var inte ens planerat. Men när vi skulle spela in det här avsnittet så hände det igen. Så vi måste rulla det från den här inspelningen. Mm. Rulla bandet. Nej, men alltså jag tror faktiskt att ni glömmer. Ja, jävlar, jag hörde det. Fan, vad sjukt. Ja, det här ska vara med i det här avsnittet också. Jävlar, vad sjukt. Jävlar. Alltså, shit. Ja, fan, vad kul. Men kör. Shit, jag är bortgjord. En sak som inte kom med var en av de grejerna som jag tyckte var roligast i alla fall. Det var när Thor skulle sjunga och sjöng en cover. Du vet du. Du vet. Vi har haft väldigt många gäster i serien. Det brukar vi ofta ha. Vi har ju några profiler som brukar dyka upp i våra sammanhang. Det är Frasse King och det är Robin Svensson. Och lite så. Mm. Ja, ett litet. Ja, så vi tycker att de förtjänar faktiskt mer uppmärksamhet. Så att vi visar lite godbitar från dem här. Vi kör lite. Lite smått och gott kan man säga. Rulla bandet. Åh jävlar! Frasse King! Va? Shit, dyker upp! Frasse, nej! Frasse! Du kan inte vara naken nu. Helvete, ta på dig något. Idag satte jag sista skottet. Så att jag borde fan ta Thor fast. Han är Thor alltså. Han är ingenting alltså. Jag är kung. Jävlar vilken prilla. Åh! Oh! Alltså det är... Du, är en... Tre risen. Du, det där är en riktig hockeyprilla. Ja. Det är en puck som har smält i munnen. Thor alltså, han är inte ens bra på att dansa alltså. Jag är fan bättre alltså. Vi har sett till att det har varit tryck i systemet hela tiden. Men hur fan ska jag nå? Det är bra.
Skitbra. Fan, då har vi det. Händerna bakom huvudet nu, Robin. Testa det en gång. Nej, håll käften. Asså. Men Robin, kan inte du komma och ta en bild? Aldrig. Va? Nej, du hörde vad jag sa. Jag åker inte skridskor. Det sa jag åt dig innan. Fy fan, säger jag bara. Jag kommer välta hela den här skiten. Ah, nu får det vara. Det blev ingen bild. Oh! Ha! Shit, vad sunt. Jävlar. Shit, jag tror han drar. Eftersom vi har låtit kameran rulla bara så att ibland har ju Max fått hänga med långa dagar och bytit batteri många gånger så blir det mycket som inte kommer med i avsnitten. Och en sak som inte kom med var ja, men en av de grejerna som jag tyckte var roligast i alla fall. Det var när Thor skulle sjunga och sjöng en cover. Mm. Tack så mycket. Den var bra. Han körde Danny Saucedo. Det brinner i bröstet. Brinner i bröstet. Eller, Saucedo. Det tycker jag vi tittar på nu. Mm. Lite remix. Rulla bandet. Varsågod. En låt som är vår favoritlåt att höra Thor sjunga. Mm. Det brinner i bröstet. Ja, nu kör vi! Fan vad kul. Den nu, borde du ställa vid micken och köra. Ja, Thor, den spelar faktiskt. Vi fan in. Mm, den spelar vi in. Nu okay. Kör vi. Kanske vi kan göra fan, en cover. Fan vad roligt. Okej, Thor, du får ju höra Danny bakom. Det är ändå det är lättast. För du kan ju inte den så bra, tror jag. Okej, hör du lurarna där, Thor, om jag sätter igång den här låten? Ja, jag hör. Ja, bra. Då vill vi att du sjunger. Är det för högt, eller? Nej, det är bra. Det är bra. Han kände sig som en spelar in bra så här. Nej, det är bra volym. Okej, vi spelar in. Thor Wallin tolkar, eller vi kallar det bara, Thor tolkar Danny Saucedos Brinner i bröstet. Varsågod, Thor. Om du bara kunde förstå allt det som jag känner. Snälla babe, var tungen och gå. Besluten att hitta mig själv. Vilka jävla takter. Sure. Det finns en väg tillbaks. Till mannen som jag en gång var. Ja, nu tog musiken. Va? Musiken tog. Det måste bli någon slags kortslutning där av Tors. Ja, det är tur att man inte är som en riktig recording artist. Då hade man ju velat ha ett proffsigare gäng att jobba med. Mm. Men det som var du och jag finns inte kvar. Oh! Det brinner i bringen. Varje gång du ser på bringen. Brist. Vad fan gör ni? Bringan. Vad fan gör ni? Så här, du Tom. Shit. Så här stör inte. Tog var han för givet. Den skakade. Där. Alltså det var, jag tänkte på skallerorm. Ja. Stavhopp, ribban. Fan, Thor, det där är en teknik som... Ja. Kör på. Det där var ändå imponerande, Thor. Ja, det är inte, Thor. Vem som helst kan inte få rösten och darra sådär. Det brinner i bringan. Varje gång du ser på mig. Brister i rösten. Varje gång jag säger ditt namn. Jag tänker på bringa så här mansbring. Alltså jag tänker på att det är så här tecknad kille med så här typ så här tyngdlyft tecknad med så här hår på bröstet och typ hjärttatuering. Ja, det är sånt. Så det här är bringan. Det brinner i. Det brinner här. Och så är det riktigt stora underarmar och smala här. Om man ska slåss då gör de så här. Jag tänkte att den behövde en liten ansiktslyftning i den här texten. Nej, men alltså jag tror faktiskt att det är någonting som ni har glömt nu. För det var inte det enda jag sjöng. Jag sjöng ju också min låt. Mm. Och vann ett bett. Och ni behövde göra en challenge. Just det, challenge. Jag tycker att vi kikar. Vi kan kolla på challenge. Max, rulla bandet. Okej, men när ni torskar. Oh, fan. Då ska ni göra en liten challenge. Jag vet precis vad ni ska göra. Men jag kan inte säga vad det är nu. Vadå challenge? Men du hörde ett challenge. Tänkte du samma som mig? Ja, eller vadå? Vilken challenge? Just. Confiscate the money. Wow. My will. You sent flowers, but you said you didn't receive.
Nej, men alltså inte det där. Jag menar ju när med klubban. Ja, men det var ju fan typ förra avsnittet. Jag har varit med. Dålig serie att visa tätt inpå. Ja, men det var inte ens något kul heller. Jo. För det var inte ens starkt så vi spelade. Bråka inte nu, grabbar, för nu är serien snart över. Ja, det är sant. Så ska vi tacka alla som har kollat. Mm. Fantastiskt kul att ni har kollat. Jättekul. Vi är jätteglada för det. Vill ni se mer grejer så kan ni ju så här följa oss typ på Instagram och sånt. Max, kan ni inte lägga in ett litet skyltfönster? Mm. Skyltfönster. Här. Här. Ja, men, okay. Här är min. Lägg här. Och här är min. Här. Din tror jag är mitt face nu. Jaha. Så. Ding! Ding! Kommer ju hända en massa grejer där framöver. Mm. Och tack för den här fantastiska tiden med serien. Tack så jättemycket. Tack. Men vi fortsätter. Det gör vi. Ge aldrig upp. Ska ju vara med i Melodifestivalen. Ja, just det. Vi ses i Melodifestivalen. Ja. Rösta på oss, för att om vi kommer sist, då blir det faktiskt väldigt pinigt. Ja, då och då kanske vi den här gruppen. Då kanske vi faktiskt slutar. Ja. kanske. Det kommer ändå komma Men tack allihopa. Tack så mycket. Det var skitkul. Vi kör igen någon gång. Det blir säkert kul. Det har varit väldigt kul. Mm. Tor är väldigt lik Alexander Skarsgård också. Tack. Han betalade för att vi skulle säga det. God jul! God jul! Det vet du.